Hallå, hallå. Vi ska jobba vidare lite med vår app här. I förra videon så kollade vi lite på hur vi skapar en modell och hur vi hämtar data från den. I denna videon ska vi kolla lite på hur vi hämtar data från ett API och hur vi uppdaterar vyn med det data. API vi kommer att använda är svenska dagar och jag fuskar lite genom att ta endpointen här som vi ska använda. Det resultatsätt som vi får från API ser ut inuti detta. Vi har så lite information om bland annat URL:en, versionen och lite så. Och sen får vi en array med dagar. Vi kommer ju bara göra vårt anrop så vi får en dag tillbaka så vi kommer få in i den här strukturen. Och det innehåller datum, veckodag, arbetsfri dag, röddag och namnsdag. Det som appen ska göra det är att skriva ut namnsdaget dagen för den datum vi vill titta på. Vi börjar i vår modell, day.js, och här tänkte jag att vi skulle skapa en funktion. Så vi skapar funktionen getNames. Och den kommer använda sig av Mithrils request-funktion. Request-funktionen tar lite options som parametrar, så vi skickar med en metod. Vi vill hämta det här med get. Och vi vill skicka vår request till denna URL:en. Och vi fuskar lite genom att ta med URL:en från API-sidan. Vi vill inte hämta ut för den 6 januari, så vi hämtar ut från det datum vi har angett istället här. Och vi kopierar in lite här så vi hämta för månad och dag också. Och month. Och day. Endpoint request-funktionen returnerar ett promise som vi måste ta hand om. Så vi har vår callback-funktion och den får ett resultat. Som vi såg i API-dokumentationen så får vi en array med dagar. Vi vill bara hämta ut den första i och med att vi bara får tillbaka en. Och sen vill vi för den hämta ut namnsdagarna. Vi kommer bara returnera namnsdagarna med ett string emellan. I och med att request är en asynkron funktion så vill vi istället för att returnera värden som kan komma lite när som så vill vi istället skapa en variabel som vi bara sätter till dem. Namnen som vi behöver. Så en punkt request och sen när vi ska sätta den så säger vi day.nameday är lika med result.dagar. Vi vill ha det som den första. Och sen hade vi variabeln namnsdag, eller alltså byter namnsdag och vi sätter bara ihop det med en string så det blir join med hjälp av en string. Nu har vi alltså en funktion. Och vi har en variabel som sätts med hjälp av callbacket från vår request. Men då måste vi ju använda den här funktionen och vi måste visa upp vår variabel i vår hoppy-vy. Så vi lägger till att vi vill visa upp variabeln som vi har gjort sedan innan. Och sen säger vi day.nameday. Vi måste då på något sätt anropa funktionen också. Och det gör vi genom att använda en livscykelfunktion, onInit, det vill säga att när den här komponenten eller den här vyn initieras så anropar vi day.getNames-funktionen. Nu är vi nästan klara. Vi har det här att vi använder oss av en content security policy, det vill säga att vi vill inte riktigt tillåta alla requests, vi bara tillåter dem som vi har whitelistade. Oj, så vi tar vår URL, http://api.drygg.net och lägger till i vår content security policy. Nu tillåter vi vår app att hämta från api.drygg.net. När vi nu kör npm start, packar ihop det hela och sen kör vi Cordova on Android. Så ska vi gärna på vår hoppy-vy få en sida om att vi har namnsdagar. Så vi får upp
första vyn, klicka på hobby. Och där fick vi upp dagens datum och Bengt som är namnsdagen på den 21 mars.